Generation efter generation har vuxit upp och hört hans namn nämnas gång på gång. När man talar om tv-profiler som verkligen gjort avtryck på den svenska underhållningsbranschen, kan man inte undvika att nämna Leif ”Loket” Olsson. Under tio års tid ledde han Bingolotto och satte sin egen prägel på programmet som än i är fortsatt omåttligt populär. Nyligen uppmärksammade stjärnan återigen, då ”Loket” fyllde otroliga 80 år. I en intervju med Femina berättade profilen att han trivs med livet som pensionär. Jag tar inga jobb längre, det får vara bra. Jag har varit utropare på en bilbingo här i Göteborg varje söndag, vi får se om jag fortsätter efter sommaren, sa Leif Olsson till Femina. Nu kan Leif Olsson alltså luta sig tillbaka och välförtjänt njuta av ledighet på ålderns höst. Men det finns också någonting som stjärnan saknar. I en intervju med Aftonbladet berättar legendaren öppenhjärtigt om sorgen han bär på. Leif ”Loket” Olsson berättar om drömmen som aldrig slog in, han blev aldrig pappa. Nej, jag har inte det. Tyvärr kan man säga, det hade inte varit fel att ha nu. På ålderns höst hade det varit härligt att ha någon som tar vid, men nu är det som det är, säger han.